Sådär, jag ska lösa den här ekvationen. då. Och Det jag börjar med att göra det är att fundera på hur ska jag få till det här? Ja, Det jag skulle kunna göra det är ju att utveckla den här med hjälp av första kvadreringsregeln. Om vi börjar med den metoden och ser var kommer vi att hamna. Jag tar x2. till två, Så får jag x2. till två, Sen får jag plus 2 gånger 3, det är 6 gånger x. Jag får 6x. Plus 3 upphöjt till 2, det är 9, och så får jag lika med 100. Sådär. Okej, okay. det har kommit dit. Sen så tar jag då och subtraherar med 9 på båda sidor så får jag x upphöjt till 2. Plus 6x eh, lika med, och så subtraherar jag det med 9 så får jag 91, sådär. Okej. Okay. Nu när jag kommer till det här läget så ser jag att jag stöter på ett litet problem. För det hade ju varit bra om jag bara hade haft det X i kvadrat lika med 91. För det hade jag kunnat göra någonting åt. Men när jag har både en x2 term och en term som innehåller x. Då får jag problem. Då måste jag använda mig av en lösningsformel. Och den hittar vi på nästa sida. Så den här metoden. Äh, här kör vi fast utan vi måste hitta en annan väg. Så vi tar och kryssar över det. Och Hur ska vi göra då? Ja, Om jag återgår till den här och skriver den igen. X plus 3 i kvadrat lika med 100. Så kan jag ta och ta kvadratroten ur på båda sidor. här. Och Då får jag X plus 3. Är lika med plus eller minus kvadratroten ur 100. Och det betyder då att x plus 3 är lika med plus eller minus 10. Jag får två alternativ här. Antingen så är x plus 3 plus 10 eller så är x plus 3 minus 10. Och jag måste undersöka båda de två för att hitta mina möjliga lösningar. Så jag undersöker först x plus 3, sen väljer plus eller minus. Jag brukar ta minus och så sen lägger jag till, eller drar bort 3 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 13 där. Så. Eller så har jag x plus 3 är lika med plus 10. Drar bort 3 på båda sidor så får jag att x är lika med 7. Så där. Så svar här. Ekvationen har två lösningar. X1 är lika med minus 13. X2 är lika med 7. Så där.